Vi ska titta på ett gränsvärde innehållande ett beloppstecken. Vi ställer frågan, existerar gränsvärdet av absolutbeloppet av x plus 2 dividerat med x2 minus 4 då x går mot minus 2? Eftersom minus 2 är precis den punkten där det blir 0 innanför beloppstecknet så inser vi att vi får problem eftersom beloppstecknet har ju beloppet av x plus 2 har ju olika uttryck till vänster och till höger om punkten minus 2. Så vi delar upp gränsvärdet i höger och vänster gränsvärde och räknar ut var och ett för sig. Räknar på vänster och höger gränsvärde. Var för sig. Vi startar med vänster gränsvärde. Vänster gränsvärde. Då tittar vi helt enkelt på limes. X går mot minus 2 av detta var det ursprungliga gränsvärdet, men nu ska vi bara titta på det vänstra gränsvärdet. Då ska vi alltså när x ska närma sig minus 2, fast från vänster. X ska vara väldigt nära minus 2, fast hela tiden lite mindre än minus 2. Och det indikerar man med ett minustecken där. Vi är nära det här talet, fast lite till vänster om det. Vad händer då? Detta innebär att det som står innanför beloppstecknet där står det någonting som är strax lite mindre än minus 2. Minus 2 plus 2 är 0. Och så var det lite mindre än det där. Så här inne står det någonting som är precis lite negativt. Beloppet av någonting som är negativt, då kommer det ut ett minustecken. Så då minus x plus 2. Och där nere har vi x2 minus 4. Och nu tittar vi på ingredienserna i gränsvärdet. Det här av typen 0 genom 0. Och vi utnyttjar konjugatregeln nere i nämnaren. Vi får minus x plus 2 dividerat med x plus 2 x minus 2. Och vi kan förkorta x plus 2 mot x plus 2. Och vi får limes x går mot minus 2 minus minus 1 genom x minus 2. Det blir alltså minus 1 genom minus 4 som är 1/4. Vänster gränsvärde blev 1/4. Då kollar vi höger gränsvärde då. Limes x går mot minus 2 x plus 2 x2 minus 4. Här är det ursprungliga gränsvärdet. Men nu ska vi titta på höger gränsvärde. Så x ska närma sig minus 2 från höger. X ska hela tiden vara lite mer än minus 2. Och det indikerar vi med ett plustecken där. X är nära minus 2. Fast just precis lite mer. Och återigen, det som står innanför beloppstecknet är nära 0. Fast det nu är hela tiden lite positivt. Och om man beloppet om något positivt, ja, då kan man bara ta bort beloppstecknet. X går mot minus 2 plus x plus 2 genom x2 minus 4. Ett enkelt gränsvärde av typen 0 genom 0. Jag utnyttjar mig av konjugatregeln nere i nämnaren. Och kan skriva nämnaren som x plus 2 x minus 2. Och jag blev av med faktorn x plus 2. Limes x går mot minus 2 plus jag 1 genom x minus 2. Och nu närmar sig x minus 2. Jag får minus 1/4. Höger gränsvärde blev minus 1/4. Slutsats. Vänster gränsvärde blev skilt från höger gränsvärde. Det vill säga limes x går mot minus 2 x plus 2 genom x2 plus minus 4 existerar ej.
För att gränsvärdet ska existera så måste det bli vänster gränsvärde blir precis lika mycket som höger gränsvärde. Och i det här fallet så vänster gränsvärde blev 1/4, höger gränsvärde blev minus 1/4. De blev olika gränsvärdet existerar i. Så.